33 18 eller 53 20 eller 53 04 beror på vilken matte du läser. Två lag tävlade mot varandra i pilkastning. Varje tävlande kastade en pil, så ni ser där Rubans lag och Jontes lag. De har poäng där. 13 poäng, 7 poäng, 20 och sen 0 och sen 10 för Robban. Och 5, 14, 8, 12, 9 och 6 för Jonte. Jontes lag. Laget med bäst medelvärde vann. Vilket lag var det? Så vi tittar på medelvärde. Det för Robbans. Så har vi 13. Där med 7. Där med 20. Där med 0. Där med 10. Dividerat med hur många är de? 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken. 20. Och sen 30. 5, 10. Dividerat med 10. Än med 5. Jag har räknat redan. Med 5. Så är det 10 poäng. Okej. Och då har vi en annan penna. Medelvärde för Jontes lag då. Så har vi 5, där med 14, där med 8, där med 12, där med 9, där med 6, där med 1, 2, 3, 4, 5, 6. Varför? Okej, det är 6. Så har vi 20. 20 plus 15. 35. 40. 54. Det är där med 6. Det är 9 poäng. Så det är Robbans lag som vann.